Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Lerum. I Lerums kommun bor det cirka 39 700 personer. Och här har vi Delikatesscaféet. Där tog jag en liten fika på min filmningsrunda. Thank you.
Nu har vi kommit till köpcentrumet Solkatten. Tack för att ni tittat. Prenumerera och dela gärna filmen, så ses vi nästa gång. Hej!